Där har vi ähm, Kraftringen, Sveriges femte största energibolag inom en bransch som var tämligen ointressant för egentligen de flesta fram till två år sedan då energipriserna stack iväg och då helt plötsligt blev vi jätteintressanta för våra kunder. Alla ville veta vad elpriset kostade och det vill jag börja med att säga. Jag har ingenting med elpriser att göra. Jag jobbar bara med it så hugg eh, inte tag i mig och fråga hur de här avtalen ser ut så att eh, där är vi. Blev inbjuden här för att prata om just kring hur man förbereder sig som ett kraftbolag. Och då vill jag börja med att säga att eftersom vi har varit en ganska ointressant bransch för egentligen alla, mer än att vi har levererat el, och det har vi gjort i 120 år, så alla har någonstans tyckt att vi har varit rätt duktiga på det. Så när väl intresset för vår bransch ökade, av olika slag och olika intressen så blev ju också frågan ganska uppenbar för oss. Vad ska vi vara förberedda på? Eh, någonstans på 70-80-talet så var det ändå trots allt viktigt för framförallt it-sidan men, men även för, för kraftbolagen i stort att då hade vi ju en samhällsbärande verksamhet. Vi, eh, fanns inte el så funkade inte samhället redan på den tiden. Och då pratade man om, om Ryssland eller Sovjetunionen som de hette då. Då var det ju de som var jätteintresserade av, av vår verksamhet och ville störa och förstöra oss vidare. Och någonstans skulle vi förbereda oss för en motståndare som i princip la hur mycket pengar som helst för att spionera på oss. Och, och någonstans var det det vi skulle förbereda oss på. Men under resans gång så har ju samhället förändrats. Eh, från det att man fick eh, någonstans för 10 år sedan, man fick sin räkning, man betalade, man bytte kanske elleverantör en gång var tionde år och oftast berodde det på att en säljare var ihärdig och ringde och sa att jag kan ha ett billigare pris på det. Det var ganska omständigt, det var ganska svårt. Så gjorde en viss avreglering att det helt plötsligt blev mycket enklare att byta elleverantör. Och då blev det också väldigt, väldigt intressant för, för kunderna och framförallt ja, framför för våra kunder att se hur ser min elförbrukning ut? Och då började den digitaliseringen inom energibranschen som egentligen är det som har skapat frågan hur, vad är det vi ska förbereda oss på? Nämligen att vår produktion och distributionsdel gifte ihop sig med webben. För folk ville veta vad gör jag av i el varje månad? Och hur kan jag förbättra min situation? Hur kan jag bli bättre på att, på att liksom minska elkostnader, minska värmekostnader och så vidare. Och så vidare? Och den utvecklingen har rullat på de senaste tio åren så att våra system är nu så ihopgifta att förberedelsen har nu brett sig. För nu helt plötsligt finns det en attack grupp som vi inte hade sin innan. Det gör att vi idag tittar egentligen på samtliga attackgrupper som finns. och För att vara lite grann så att alla hänger med på vad vi tänker på så är det så att dels tittar vi på de här spännande script kiddies som jag kallar dem för. Det är unga, duktiga människor som på skollov har googlat och hittat ett verktyg och så testar de det. Och De testar hej vilt och de vet egentligen inte riktigt vad de testar eller vem de testar emot. Men någonstans så gör de det ändå. De har inte så jättemycket tålamod och de har väl egentligen inte så mycket kunskap heller. Men de är livsfarliga för de kan hitta alla sårbara. Vi har precis lyssnat på massor av sårbarheter och det är oftast de som hittar dem ganska så snabbt. Sen vet de oftast inte vad de ska ha det till men de har vi också en förberedelse. En annan grupp som har blivit oerhört aktuell de senaste tiden, och det handlar just om elpriserna och de höga elpriserna, framförallt när i Skåne, eller elprisområde 4 som det så vackert heter. Det är faktiskt de här fanatikerna som jag kallar dem för. Det är alltså människor som på ett eller annat sätt är sura på oss på elbolagen och på ett eller annat sätt vill förstöra för oss. Och Det är en grupp som faktiskt växer. Det är, folk brukar inte nämna dem, men de är ganska så stora och de använder sig numera också av Google som ett verktyg. För de har ju förstått att det här gamla sättet, ni kommer ihåg, man ringde och så var man liksom en pest för kundtjänsten. Man begärde ut alla papper, man ville veta en massa frågor och så vidare. Det har nu blivit mycket, mycket enklare. Man kan alltså angripa bolag på det sättet och de finns också. Och På samma sätt som Scriptkiddies, de har en ganska låg kompetensnivå men de har tålamod som är ganska stort. Och Det är ju rätt så jobbigt för de håller på och försöker och försöker på olika sätt att angripa oss eh, på andra sätt. En tredje grupp som har växt fram och som växer fram i samhället rent generellt sett det är ju de kriminella. Och Det pratas inte jättemycket, det pratas mer om det idag än vad det gjorde tidigare men det pratas definitivt om dem när det gäller oss på elbolagen. Därför i och med att vi blev en bransch som var oerhört intressant, oerhört diskutabel. Man pratade ju i media för, för ett, ett och ett halvt år sedan så var det ju inte ett nyhetsmagasin utan att energibranschen på ett eller annat sätt var omtalat och diskuterades. Den har ju lagt sig nu i och med att eh, elförbrukningen har blivit bättre och man har förbättrat allting. Men den finns fortfarande. Och de kriminella är ju en grupp som jag tror är den största gruppen som vi behöver vara oroliga för just nu. Därför att de har börjat inse att det här är en väldigt bra marknad att ge sig på. Och det är egentligen oavsett vilken marknad man ger sig på. Dels kan de leverera det ganska så. Eh, man kan alltså sitta i Sverige som en kriminell verksamhet, köpa attacken i Litauen och sen kommer man ganska fritt undan för att det man har begärt ut är ju bitcoin och bitcoin är det fortfarande ingen som kan leta upp var de pengarna finns. Och den gruppen är den starkt växande som vi tittar på just nu, för de är jätteintresserade av vår kunddata framför allt. Det jag är mest orolig för det är att jag ska få ett telefonsamtal från vdn där någon ring, har ringt honom och sagt att om inte ni betalar oss X miljoner kronor i bitcoin så kommer vi släppa er kunddata. Och då kan man tänka, för några år sedan var det ingen som tänkte på att kunddata var värdefull ur mer än ett affärsperspektiv. Men i dagsläget är det något av det viktigaste som vi tittar på idag. Kunddata. För folk är livrädda för att ens data ska levereras ut på ett eller annat sätt. Det ser man i olika, där data har blivit släppt, så ser man de företagen lider i oerhört stor så att säga, förtroendebrist. Folk lämnar det företaget för att de är rädda för att deras kunddata ska komma ut. Och Det är någonting som vi också funderar på, någonting som vi jobbar väldigt mycket med att titta på kunddata. Eh, och sen slutligen så har vi ju kvar statsmakterna. De är fortfarande jätteintresserade. Eh, ryssarna kan vi vara öppna med att säga, de är jätteintresserade av oss. Speciellt nu när vi börjar närma oss NATO-inträdet. då är vi ännu mer intressanta. Och de vi, för de är de, vi är intressanta och olika dimensioner. En av dimensionerna är ju givetvis att förstöra och störa samhället och samhällsviktiga funktioner. Och Vilket är det enklaste sättet att störa samhällsviktiga eh, viktiga funktioner? Jo, elen. För drar vi elen så slutar mycket fungera. Eh, Coop, som ni minns för något år sedan, hade ju ett problem med sina kassor. De hade ju ett angrepp som de led av. Men tänk er då scenariot istället att de flesta Coop affärerna här i Stockholm inte har någon ström. Då funkar inte kassan ändå. Då funkar egentligen ingenting. Det betyder att om man vill verkligen omstörta ett samhälle så är det ju ström, el, eldistribution som man ska ge på. Och Det betyder att vi är en riskoperation där. Och Det är ju också det som är det intressanta för en statsmakt att ge sig på detta. För det är det enklaste, billigaste och det man kan göra på distans utan att ens sätta sin fot i Sverige. Att förstöra och störa samhällskunskap. De här herrarna och damerna som sitter de har ju enorma resurser att tillgå. Det ser vi ju bara. Det är alla avslöjanden som görs det är ju liksom stora hacker communities som understöds, betals och drivs av. Så någonstans är det, där vi, är det de grupperna som vi hela tiden tittar på och hela tiden funderar på hur ska vi lösa detta? Och förutom då det så var talarna här på förmiddagen, de, de var ju ganska tydliga med att berätta liksom alla olika sätt man kan attackera oss på. Med social engineering, med mail, med övertagen, pinching, you name it. Det betyder att Fortfarande så är det ju både angripar och attackvektor som vi hela tiden måste förbereda oss för. Och nu har jag, inser jag att jag under ett antal minuter har målat upp en jättesvart bild och så tänker man nej det hopplöst? Nej det är ju inte det. För någonstans handlar det ju om att vi kan ju bara göra det bästa möjliga vi kan göra. För det är ju så, om tittar man på liksom de som lägger absolut mest pengar på sin cybersäkerhet jag misstänker att det är NSA och USA. De lägger miljarders miljarder på sin cybersäkerhet. Även de har blivit hackade. Det betyder att det finns egentligen, det enda man kan göra där för att förbereda sig, det är ett, att göra så mycket man bara kan. Två, att få på ett eller annat sätt upptäcka en attack så tidigt som möjligt. För attacken kommer. Det finns inget system idag, inget säkerhetssystem, oavsett vad du väljer för någonting, som kommer ge dig möjligheten att ingen attack kommer. Och jag brukar dra parallellen mellan, eh, ni minns när villalarm började komma. Eh, det var ju så, att villalarm ansågs ju det att om man bara hade villalarm så skulle man aldrig mer få ett inbrott. Hur många här vet om att det har skett inbrott där det har funnits det finns Tjuvarna går in ändå. Men det som är skillnaden det är att du upptäcker brottet mycket snabbare än om du inte hade haft larm. Och förhoppningsvis så kan du stoppar inbrottet genom att det tjuter och folk tar sig ut därifrån. Du gör det svårare för, för inbrottstjutning att komma in. Men i det här fallet så är det fortfarande så att inbrottet kommer att ske fortfarande. Och på samma sätt så har jag ju synen om när det gäller cybersäkerhet. Vi kommer att bli angripna. Det enda vi kan göra är att vi kan konstatera att vi 1. Upptäcker det så snabbt som möjligt. 2. Försöker göra det så svårt som möjligt för angriparen. Alltså när angriparen väl är inne så ska vi inte servera allting på ett silverfat, vilket det oftast är i fallet. Man ska inte kunna ta sig från en ände till en annan utan att det är ganska svårt, komplicerat och man måste ha väldigt stor kunskap om vår verksamhet och hur vi har satt upp det för att lösa det. Men förutom det då så har vi ju så att säga, ytterligare uppgifter att titta på och förbereda oss kring för att den här personen som sitter här är ju intresserad av att komma åt information. Och Den är intresserad av att komma åt information ur olika aspekter på olika sätt. Och Den har också en verktygslåda som är ganska bred. Det betyder att vi måste ju inte bara jobba med tekniken. Det är ju det som är så intressant i, i dagens samhälle. Vi på it kan inte längre bara sitta och säga att ja, men nu har vi infört ett nytt system. Vi har uppdaterat en patch. Vi, har jobbat det. vi måste jobba bredare. Det betyder att vi måste involvera vår kundtjänst. Jag tyckte det var så jätteintressant eh, precis här innan. Från kort till bankomatkort. Han gick till kundtjänst. Helt plötsligt var ju sårbarheten kundtjänstmedarbetaren. Där betyder det att kundtjänstmedarbetaren måste också vara involverad i det här säkerhetsarbetet. Där måste man också ha, och här kommer den verkligt stora problematiken för egentligen alla verksamheter. Har du en kundtjänst, kundtjänstens största, eh, största uppdrag, det är ju faktiskt att ge service åt kunden. Att inte vara misstänksam. Och det är det vi försöker tala om för kundtjänst, att fast du ska misstänka alla kunder som kommer in, för de är potentiella attackvektorer. Det betyder att kundtjänst måste bli involverad i informationen. Egentligen alla på bolaget som jobbar mot kunder tar emot kundsamtal på ett eller annat sätt. Måste finnas med i alla delar när man utbildar. Och då handlar det återigen inte om att utbilda. Jag brukar, när jag kom till Kraftringen så var man väldigt stolt över så sa man, ja, men Vi man sa sån man har en utbildning varje varje medarbetare får en gång i månaden en sån här säkerhetsutbildning som man ska klicka sig igenom. Det, Nimbler heter det systemet. Det finns massor av olika system. och Jag gick igenom det där och inte en enda fråga handlade om social engineering. Allting handlade om att du ska inte klicka på länkar, du ska inte eh, besvara mejl och du ska inte ge dina uppgifter. Inte en enda lektion handlade om att en kund ringer in och säger jag behöver detta och detta, jag behöver tillgång till detta och detta och så vidare. Och så vidare, så vidare. Och det är ju så våra attackerare gör. De ringer kundtjänst. De ringer supporten och ber om olika saker och beroende på eh, hur man vad man har för möjligheter så, så försöker kundtjänsten hjälpa till. Jag vet inte om ni har sett det men det finns ett väldigt berömt Youtube-klipp där en, en reporter eh, filmar aktivt en, en social engineering-tjej som får ett telefonblag och byta inloggningsuppgifter på, eh, på den här reporterns konto. Den här tjejen hade ingen koppling till den här killen överhuvudtaget till den här rapporten. Men hon fick telefonbolaget att byta inloggningsuppgifter till hans mobilabonnemang. I livesändning. Och då inser man att där har du ju dilemmat. Där är ju kundtjänsten nu gjorde hon ju... Det var ju en massa skrikande barn i bakgrunden. och Hon var jättestressad och gråtfärdig och hon skulle hjälpa den här. och så vidare. Ja, ni vet den här historien. Och Den här kundtjänstmedarbetaren försökte hålla emot och försökte jobba enligt processerna. Men situationen blev jobbigare och jobbigare. Kunden satt ju där. Jag vill hjälpa till. Jag vill finnas där för den kunden. Och så till slut. ja men Okej, okay, här. Jag har skickat en ny aktiveringslänk till din mejl så hade hon tillgång till hans mobilabonnemang. Och det händer därför vi pratar om människor. Det är människor, det är helt mänskligt och speciellt då när vi pratar om servicemänniskor. De vill inget annat än hjälpa sina kunder. Därför är det ju viktigt egentligen, så brukar jag säga att det är ju kundtjänst eller de som har hand om kunderna som borde gå på sådana här eh, sessioner. Nu sitter vi, nu ska inte jag säga så, reglera, men jag är ju IT-chef, men jag misstänker att många av er är, sitter inom IT-branschen och jobbar med IT-sidan och så vidare. Egentligen skulle vår kundtjänst vara här och lyssna. Eh, SLs kundtjänst borde lyssna på honom. Det tror jag för att de har gjort. Sam, eh, för någonstans där börjar ju angreppet. Någonstans där underlättas angreppet. Och på samma sätt så måste vi ha en misstänkt på samma sätt på it-avdelningar så måste vi också vara ganska så, ursäkta uttrycket, pain in the ass till leverantörer. För jag tror det är så att det finns inte en leverantör i Sverige idag som inte säger att de inte är säkra. Alltså den leverantören överlever ju inte utan de säger ju alltid “Jo men vårt it-system är säkert. Vi har patchar, vi uppdaterar systemen, vi kollar dem” och så vidare. Men samtidigt så ser vi ju dagligen att det sker är angrepp, det sker sårbarheter, det finns alltihopa. Det betyder att vi har en roll att spela i det förberedande arbetet att faktiskt vara sunt misstänksamma. Att inte bara köpa de här jättefina powerpointsen där de förklarar jättefint hur bra de har byggt sitt system. Utan faktiskt lite grann som Sam är inne på också, använda penetrationstester. Titta på det ur ett sunt perspektiv, se funkar det här? Var finns sårbarheten? Och sen givetvis hjälpa till med samhällsutvecklingen. Att stötta verksamheterna. Vår verksamhet när det gäller energibolaget, vi håller ju nu på att ytterligare öppna upp oss. Och det handlar ju om IOT. Och det ser jag väl som en av de mer farliga delarna för oss i alla fall. Och där kan man också se liksom okunskapen i leverantörsleden. Ni alla, ni som bor i villa, ni vet att det finns en elmätare i den. Den vill man gärna digitalisera, man vill koppla upp den. Det är bara det att i den elmätaren så finns det ett helt vanligt RJ45-uttag, alltså ett nätverksuttag. Jag frågade tre leverantörer av de här elmätarna hur de säkrade det uttaget. Jag fick frågan, vad menar du? Ja, men så helt plötsligt placerar vi ett nätverksuttag i villor runt om i Skåne. Då, som de kan koppla in en dator i. Vilket gör att de blir uppkopplade på vårt distributionsnät. Vad gör ni för att säkra det uttaget? Och Då tittade en leverantör och sa han, ”Fast det tror du väl inte de gör?” ja, Varför skulle de inte göra det? Ja, fast de har ju ingen kunskap. Ja, men och då ser man liksom att det där uttaget som man tyckte var så jäkla bra. För första frågan är varför sitter ett nätverksuttag? Alltså, vad är syftet med det? Jo men det var en plats över när de byggde den här elmätaren och då tyckte ni de det var bra. För det kunde man ju alltid använda. Någon gång i framtiden kanske det fanns ett behov för det där nätverksuttaget. Men då inser man att de hade ju aldrig tänkt på att det fanns en angripare som faktiskt tyckte det var ganska bra att istället behöva bryta sig in någonstans så kunde den bara gå ut i sin eget elskåp, koppla in sin dator och sen sitta i lugn och ro. Ingen skulle bry sig. Och helt plötsligt var den inne i vårt distributionsnät. Helt plötsligt har man en sårbarhet. Och Det är ju det här som gör att vi som bolag måste vara misstänksamma. Och framförallt så måste vi också, det har vi hänger ihop med det här med att förbereda. För de här personerna, de hittar ju det här. För de har ju alltid i världen att leta upp det. Jag fick det ju nämligen ifrån, det var en, en kompis till mig som hade just fått byta elnät som jobbar inom it-branschen. Han hade ju hittat it-uttaget direkt. Och han hade ju givetvis kopplat in datorn. så han ringde han mig och <laughs> sa du det här bör du kolla på. Och Då börjar vi titta på det. Men de, är ju så, de tittar ju på sånt här. Och det gör ju inte gemene man heller. De tycker ju bara det är häftigt. Helt plötsligt levererade vi ju in en elmätare till dem som de gjorde att de kunde via en app se hur mycket, för varje minut, hur mycket el de gjorde av Så det var ju bara bra. Men att de sen helt plötsligt blev en attackvektor in mot oss. Det var ju ingenting som jag hade räknat med. Och en bransch som då tyckte att det ja, är fast lite för det hörde jag ju också när jag ställde de här frågorna att nu är det ju lite foliehattsväg liksom. När jag ställde de frågorna. Och det är ju det som är intressant att även om, även om vi i samhället idag vet mer om it-säkerhet, pratar mer om it-säkerhet, diskuterar så är det ju faktiskt så att i vissa fall så bortser man ifrån det. Och det är det jag tror är risken med IOT. -en. Därför att IOT ger oss just så många fördelar i samhället. Jag tyckte det var rätt intressant för jag läste en artikel. Det var någon upprörd kolumnist som hade insett att... han hade ju satt in en sån här, nu har jag glömt namnet, Googles talande grej. Och så blev en upprörd av att Google kunde spela in vad jag sa i huset. Och då blev så, ja vad trodde du? Du sätter en mikrofon i ditt hus, du kopplar upp det mot nätverket, du kopplar ihop dig med Google och sen blir du förfärad över att kanske Google kan lyssna på vad du säger i ditt kök. Det borde du ha tänkt på innan. Samma sak som när larmbolagen kom ut och så sa de, nu kan vi sätta kameror i ert hus. Och Så kan vi filma in inbort Och Sen tog det ett, två år, sedan var det någon som var jätteupprörd över att de på fredag eftermiddagen på Securitas satt och tittade på bilderna ifrån ditt hus. Ja, det är inte så konstigt. Det fanns ju där, det är lättillgängligt. Det är klart som fasiken. Nu är jag inte motståndare varken mot att, att sätta in eh, de här eh, soundbaren eller kameror eller whatever. Men man måste vara medveten om att det skapar en risk. Man måste vara medveten om att jag gör någonting som innebär att någon annan faktiskt kan utnyttja det. Sätter jag en uppkopplad kamera i mitt hus så kan någon annan se vad jag gör. Och så länge man är medveten om det och är beredd att göra de avser, Alltså Jag har en kamera med larm och alltihopa. Därför jag säger att, ja men okej, okay, vill de på eftermiddagen sitta och se vad jag gör i mitt "Vad Varsågod, det bjuder jag på. För jag tycker det är en bra lösning att de faktiskt också kan se att tjuven gör inbrott. Och det är ju det här som hela tiden det handlar om att när det gäller att bli förberedd, att vara förberedd, det är ju att det, är det som är det svåra. Därför att när man väl tror att man har kommit hela vägen fram och faktiskt är förberedd så inser man ganska snabbt att då kommer de på någonting nytt. Och Det betyder att du som, som varande chef, säkerhetschef, it-säkerhetschef hela tiden måste vara öppen för att det faktiskt kan vara en attackvektor som skapas och så kommer hela marknadsavdelningen och skäller ut det och säger, men Vi måste göra detta för annars får vi inte kunder. Annars är vi så. Okej, nej, men då måste vi mötas någonstans. Då måste vi hitta en lösning tillsammans. För vi måste utbilda marknadsavdelningen eller kundtjänsten och så vidare med de risker det är med det som vi fattar beslut med Samtidigt som vi inom it måste utbilda oss i att varför måste vi ha det här uttaget i mätaren? Vad kan vi använda den till? Kan vi bygga det på ett annat sätt? Och Det gör ju att traditionella marknader och traditionella saker måste titta på som vill bli innovativa och nya måste haka samman med it-avdelningen för att hitta en säkrare väg fram. För det är inte förrän då som man är förberedd. Och sen måste man också vara medveten om att vissa risker måste man våga ta. Jag brukar säga det ibland när vdn kommer till mig. Som, Hur ska vi göra kraftringen så säkert som möjligt? Så brukar jag säga ja stoppa ner oss i ett, i ett skyddsrum, koppla bort oss helt från omvärlden, då är vi säkra. Och inte ens då är vi säkra för att där har ju amerikanska enligt Snowden-rapporten visat att de faktiskt kan angripa ett så kallat air nät. Så att inte ens då är vi säkra så egentligen ska vi låsa dörren och så slänga bort nyckeln. Då är vi säkra. Men frågan är, är vi ett bolag som levererar pengar då? Nej, det är vi inte. Så Gränsen är hela tiden att hitta balansen i den här förberedelsen. Att hela tiden jobba med vad vi måste göra för att överleva rent ekonomiskt som ett företag. Men också överleva utifrån ett angreppsperspektiv. De två dualiteterna måste hela tiden jobba tillsammans. Och vi inom it-branschen måste lite grann kliva ner ett par kliv och faktiskt sätta oss tillsammans med de som är inkörsporten. Och då tänker jag på kundtjänstmedarbetare, jag tänker på supportmedarbetare. Och prata med dem om vad är risken? Hur kan man fånga upp när det är en social engineering? För det kan man göra. Man kan, det finns massor av olika metodiker man kan använda. Man kan be dem ringa upp, man kan be att man själv får ringa upp dem och så vidare. Då brukar oftast de, de här attackerna klinga av. För de är inte jätteintresserade av att man ska ringa upp dem. För då helt plötsligt måste de avslöja sitt telefonnummer, rätta telefonnummer och så vidare. Så det är ju små sådana saker som vi kan hjälpa till med och utbilda för att förbereda. För att bli bättre. Men vi måste också utbilda i, och det är ju det här som är liksom dilemmat. Eller på ett sätt det jobbiga, för vi måste också utbilda i vad kan hända? För jag lovar er, kliver ni in i vilken bolagsstyrelse som helst, vilken ledningsgrupp som helst där sitter inga it-experter. De har ingen aning om vad som kan hända. Lite aning har de, men de, det mesta tycker de är James Bond och lite så här sagtet. Men vi måste hjälpa till och utbilda dem i vad de här personerna är beredda att göra. Och sen måste man också börja titta på just möta det här. Vad kostar det bolaget? Det tycker jag är ganska intressant, för det har jag aldrig sett. Någon göra? En rejäl uträkning. Vad kostar det oss att den här personen angriper oss? För jag tror, för jag vet ju att det, det läser man ju i de flesta rapporterna att en av de största bekymren för oss som it-säkerhetschefer och it-chefer det är just pengar. Man är inte riktigt beredd att lägga pengar på det. Eller hur? Det är det vi jobbar med. Och varför är det? Jo, därför att bolagsledningarna inte förstår vad värdet är av det de har förlorat. Marsk vet idag. De är fullt medvetna om vad de förlorar i detta. Kop definitivt. Jag tror han som tog över där som säkerhetschef, för att han slutade, han har nog carte blanche när det gäller budgetdiskussionen. För han kan bara säga kom ihåg sommaren där 2000. Ja just det, ja men du får någon miljon till här. Men nu måste alla andra bolag också börja titta på det här och it måste bli mer affärsmässiga. Vi måste våga ta klivet över till affärsutveckling och säga okej, okay, vad förväntar du dig tjäna på den här affären? Ja, men X kronor tusentals kronor. Okej, okay, vad förlorar du i den här affären om den där datan blir korrupt eller den förstörs eller det blir ett avbrott? Jag ställde den frågan till min ledningsgrupp. Vi levererar ju ström lokalt eller vi är ju distributörer lokalt och i Skåne, framförallt i Lund, Lumma och Hörby. Så sa jag, vad kostar det kraftringen om Lund inte har ström i två dagar? Det blev dödstyst i ledningsgruppen för det var ingen som hade tänkt på det. För det hade ju aldrig hänt. Nej, men så bör räkna på det. För det är risken om den här herren eller damen gör oss blinda, som jag kallar det för. Jag gjorde en test jag kan berätta detta för det är helt öppet. Jag gjorde en test med vår driftcentral. För jag sa det, vad händer om ni blir blinda? Alltså att era it-system inte längre visar upp nätet. Och då sa driftschefen, ja men det är lugnt. Vi har ju levererat el i 120 år. Det har vi gjort manuellt. Det är inte de sista 20 åren det har varit digitaliserat. Så det är klart. Jättebra, så jag så gjorde jag honom blind en morgon. Jag har aldrig sett en mer högröd driftschef komma springande till mig och säga för helvete sätt på systemet igen. Vi ser inte ett skit. Nej, därför att det har man aldrig testat. Vi har kommit så långt i vår digitalisering så att vi har glömt den manuella hanteringen. Vilket gör att när vi väl gör de blinda så har man ju förtroende för, för det har vi ju gjort i 120 år levererat el utan dig i digital verksamhet. Så då vore det väl en, en peanuts. Okej, okay, då gör vi dig blinda. Då inser man helt plötsligt att man har glömt hur man gjorde när man gjorde det manuellt. Dessutom har man glömt, det var en ganska, ganska intressant lärdom. Det visade sig, för när han började titta på det där så insåg han ju att hans driftsavdelning för 30 år sedan var tre gånger så stor som den var idag. Därför då gjorde man allting manuellt. Nu gör man det digitalt. Så han insåg att även om han visste vad han skulle göra så hade han inte personal till det. Och där helt plötsligt så insåg han att han satte sig och började räkna på vad kostar det om kraftringen blir blinda en dag? Och då pratade vi bara en dag. Och det vet ni som bor i Husvilla att ett elavbrott kan ju vara 2 till 3-4 timmar ganska enkelt. Och ju längre ut man bor på landsbygden desto längre är elavbrottet. Jag ber om ursäkt för det, men så är livet. Ehm. Där kan det vara uppåt 8-10 timmar innan man får tillbaka till el. Och Det är ju det här som är vår problematik idag. Att vi måste lära oss vad händer när vi blir av med it. Vad händer när digitaliseringen slutar fungera? Och då kommer man ju in i det andra spännande kundsegmentet. Eller i ut mot kunden, inte bara det att vi levererar el. Idag är ju våra kunder enormt beroende av våra it system. Tänk er i vilken bransch som helst som har gått över till den här 24 7 hanteringen. Man ska kunna göra allting från mina sidor. Man ska beställa saker av. Tänk er att släcka det en dag. Och så kan ni fundera på vad kunderna säger då. Att man går ut och säger att nu ser vi ett slag för den manuella hanteringen. Nu får ni ringa till vår kundtjänst istället. Hur många kunder är kvar då i bolaget? Inte många. Och de har inte jättestort tålamod. För det där ska man ju bara fixa. Så att jag kan stänga av, sätta på, utöka mina tjänster och så vidare. Och återigen förlorar företaget pengar. För de kan inte sälja tjänster på samma sätt. Och Det är därför jag säger att it behöver bli mer affärsmässiga. Vi måste kroka arm med affärsutvecklarna och säga okej okay, nu behöver vi prata affärer. Istället för att prata teknik. För Jag har varit inom branschen i nästan jag inte, upp, jag inte säga det, men 30 år. Och Vi har alltid gått med teknikkortet. Vi har alltid sagt att om du köper den här lådan, om du köper det här systemet, om du köper den här patchen så kommer det bli så mycket bättre. Och ingen har fattat det. Ingen har bara sagt att det ska bara funka. Richard. I don't care, bara funka. Och därför är jag helt övertygad om att vi måste bli mer affärsmässiga och framförallt när det gäller it säkerheten så måste vi bli mer affärsmässiga. För nu står faktiskt företagens pengar på spel här. För det är pengarna som våra angripare är ute efter och ingenting annat. Framförallt den kriminella verksamheten. Och de bryr sig inte. Det finns ju ett vi hade för ett, eh, sex månader sedan ett angrepp på ett elbolag, eh, vet fortfarande inte vilket det är, där en kriminell verksamhet hade tagit sig så långt in så enligt utredningen då så hade de kunnat släcka nätet. Det var bara det att de visste inte att de kunde det. Det enda de var intresserade av det var att plocka ut kunddata. Det var det de gjorde och det var det de utpressade bolaget på. Men de befann sig i det läget och de kunde trycka på knappen och så hade de släckt den delen av Sverige. Jag kan säga att den it-chefen, it-säkerhetschefen kommer inte ha problem i budgetdiskussionen inför 2024. Han kommer nog för det han behöver, eller hon. Jag vet ju inte vem det är. Så att, men det räcker ju inte. Vi kan ju inte jobba efter den metodiken. Det händer inte oss, det händer dem. Det händer oss alla. Det är bara frågan om när. Och därför är det viktigt att ta en djup affärsdiskussion ledning, med ledning, med affärsutvecklarna. Vad kostar detta att det står stilla? Jag har letat. Det finns säkert och ni får gärna tipsa mig om det är någon som har satt sig på att räkna ut kostnaden för att ett it-system står stilla för ett företag. Jag har inte riktigt sett det fullt ut för det är nog ingen som har vågat göra det. Men det är också ganska spännande. Vad händer om ett opatchat system slocknar? Vad kostar företaget det? Och då är vi tillbaka igen. Det handlar inte om att berätta hur man ska patcha. Det, det handlar inte om hur man tekniskt ska lösa det utan det handlar om vad kostar det? Så det är den förberedelse som vi på Kraftringen jobbar väldigt mycket med nu. Och Framförallt inom min grupp då, inom it-drift och så vidare. Vi pratar väldigt, väldigt mycket affärer med bolaget, med verksamheten. Vilket är ganska förvånande för de förväntar sig alltid att vi ska prata teknik. Och så kommer vi alltid att prata affärer och så kläder de sig i huvudet. För Jag brukar säga att den tekniska delen, det löser vi. 2023, det finns inte en teknisk lösning som inte finns eh, än så länge. I alla fall inom vår verksamhet. Det finns inte ett systemstöd som inte kan leta fram. Ofta är det att jag har tre, fyra olika att välja på. Så jag kan ju oftast välja dig. Så det är inte tekniken som är problemet. Det är den andra delen som är bekymret. Ekonomin. Jag tänkte vända lite grann och så tänkte jag bara berätta lite grann om vem jag är. För nu har jag stått här och pratat jättelänge och så undrar ni vad det är för tjommen som har kommit på detta. Jag har som sagt en ganska gedigen bakgrund. Inom eh, it. Eh, har varit it-chef på Lunds universitet på två fakulteter. Eh, suttit med i Lunds universitets rektors särskilda sakfrågor i it. Eh, jag har varit CIO på Advenica som är ett litet säkerhetsbolag som säljer säker kommunikation till Försvarsmakten. Eh, varit digital utvecklingschef, it-chef på Helsingborgshem. Och Jag har haft 15 till 20 års erfarenhet av outsourcing och bygga moderna bolag. Outsourcing i sig är ju en utmaning. Då helt plötsligt, det är det ju nästa utmaning för helt plötsligt så lägger vi, ju händer, lägger vi ju hela säkerheten i händerna på någon annan. Och det är ju i sin tur. Vissa säger då ja, men det är skönt, behöver inte jag bry mig. Jo, men det är väl klart du bryr dig. Outsourcingföretaget tar inte ansvar för ditt företag mer än tekniskt. Men du står ju fortfarande, jag står ju fortfarande chef på kraftringen. Jag kan inte gå till ledningsgruppen och säga, ja fast det var ju dem. Det bryr sig inte min ledningsgrupp ut. Och det är det som också är jätteviktigt att där handlar det ju om, har man en outsourcingpartner? återigen jag är inte dugg motståndare mot outsourcingpartner. utan jag tycker det är bra. Men man måste ju ligga på dem. Samma misstänksamhet där. Har de skydd? Har de koll? Och där är det ju ännu större risk för där, är det ju inte så, där utsätter du dig, om du har IT i din egen lilla hall så är det ju egentligen bara dig själv du kan skylla. Eller rättare sagt angreppet kommer direkt mot dig. Men i en outsourcingmodell, ja, helt plötsligt kan det ju vara angripet. Det är ju Nisses bageri som blir angripet. Och via Nisses bageri så tog de in sig hos dig. Det betyder att du kan, måste ju titta bredare på din outsourcing. Vad innefattar den? Vad innehåller den? Och vad, vad, vad finns det för risker med den? Och återigen inte bara köpa eh, företagets liksom glättade blankett som säger att vi är så säkra man bara kan bli. Eh, till och med Microsoft har ju insett detta, eh, träffade de igår faktiskt. Det är en helt annan diskussion idag. även om jag tror alla vi är här ganska eniga om att de lägger nog ganska många miljarder för att skydda sina serverhallar runt om i Europa. Men de har insett att det, det räcker inte, det måste vara andra bitar som är viktiga. Innan jag blev eh, it-chef på energibolag när jag jobbade på Advenica så gjorde jag eh, säkerhetsgranskningar av energibolag runt om i Sverige. Och jag kan säga att branschen ser likadan ut. De har, kämpar med exakt samma eh, problematik, nämligen att produktion och distributionsnät tillsammans med företagsnätet numera växer samman. Och Det är där de har sina stora utmaningar idag. Där angreppet inte längre kommer mot produktionsnätet direkt utan angreppet kommer oftast mot kontorsnätet. Och har man kommit in på kontorsnätet så har man oftast en väg in till produktions och distributionsnätet. Och Jag tror att den, den uppsättningen är lika likadan oavsett vilket bolag vi befinner oss i. Oavsett vilken bransch vi befinner oss i. Har man traditionellt haft ett produktionsnät och man har haft ett kontorsnät. Idag är de sammankopplade. Därför att kunderna, marknaden, samhället kräver detta. För att få data ur de olika nät. Och där är det jätteviktigt att man tittar på det. Och sen slutligen så har jag deltagit i utredningen kring GDPR. Jag är ju så gammal. Så jag var med när GDPR började, så när jag satt på juridiska fakulteten så var jag med i begynnelsen när GDPR kom till. Eh, tittat på molntjänster ur statligt perspektiv och kommunalt perspektiv. Så jag har gått igenom alltihopa och tittat på alla de delarna som finns där. Och som slutord så kan jag säga att när man tycker att man är förberedd så ta ett varv till. Och lyft på någon sten till, lyft på någon puck till. För man är aldrig helt förberedd för vad som kommer skall. I morgon dyker det upp en ny ung tjej eller kille som har hittat en ny sårbarhet så den bara tycker shit det här ska jag testa. Och framförallt med den kriminellas inträde i vår verksamhet i it biten. De är oerhört innovativa till att hitta sätt att tjäna pengar.